Hej, välkommen till en ny instruktionsvideo med mig, Max Persson. Och idag ska vi diskutera våran bakre arm, eller våran trail arm som den tycker om att kallas. Dess roll, någonting som vi har problem med, men också någonting vi kan lösa för att slå bollen ännu bättre. Vi hoppar med en gång. Jag brukar få en hel del frågor på en säsong om just vår bakre arm och dess roll när vi kommer ner till bollen och vilken arm man egentligen ska slå med och allt vad det är. Men då skulle jag vilja fokusera på någonting ännu viktigare, nämligen vår bakre arm och dess roll när vi går ifrån baksving ner till bollen för att helt enkelt hamna på en bra position. Ställer jag mig den här ledden så känner många av er säkert igen vad jag kallar för en over the top eller en utifrån och in. Där jag ifrån det här läget gärna kommer ut med mina armar och på så vis skär över mig och har problem att slå bollen rakt och speciellt att få någon kontroll på själva slaget. Faktum är att många gånger kan en over the top vara ett resultat av min bakre arm som istället för att göra det vi skulle vilja att den gör, så antingen droppar ner eller till och med roterar bak, faktiskt roterar utåt. Och vad händer om min arm roterar utåt? Nu ser du att klubban kommer utanför mig, härifrån, inte så mycket att göra. Jag kommer skära bollen, du känner igen läget säkert. Så faktum är att kan vi, för någon som har problem med just det här att svinga utåt och svinga runt oss, kan vi få den armen, vår bakre arm, istället för att gå åt det hållet, istället för att rotera bakåt, eller i alla fall hålla sig kvar till en början, så kommer det betydligt lättare att få den där klubban lite rakare till bollen och slå ett bättre golfslag helt enkelt. Det är just det jag ska visa dig idag. Så du förstår vad det är vi vill göra. Vi vill att den här armen istället för att gå ut framför oss ska rotera in bakom oss. Så jag brukar börja med att lära ut det här genom helt enkelt bara ta ett par svingar med min bakre arm bara. Jag svingar upp och sen ska jag långsamt svinga ner samtidigt som jag känner att min arm som du ser roterar bakåt. Klubban blir väldigt, väldigt flack och jag slår igenom. Så jag svingar upp, flackar av, slår igenom. Bara för att ha en känsla för hur det här är att genomföra. Jag visar den här ledden också. Upp, flacka av, slå igenom. Därefter vill jag också lägga på min vänstra hand. Lugnt och försiktigt återigen. Svingar upp, flackar av, slår igenom. Återigen har en väldig känsla av att den här rörelsen är överdriven. Verkligen se till att klubban återigen, istället för att vilja gå utåt, rotera in bakom oss för att sen kunna slå igenom på ett bra sätt. När jag sen har gjort det här ett par gånger, försöker slå ett par golfbollar väldigt lugnt och försiktigt så jag verkligen känner att den här rörelsen hinner med. Så bara ställer upp oss. Lugnt och fint. Svingar upp. Känner att vi roterar armen bakåt. Och sen fullföljer vi. Där någonstans. Och det är ett par slag. Så upp. Rotera bak. Och igenom. Det kan lätt kännas lite obehagligt i axeln här med att utåtrotera armen ännu mer i det här läget. Det kan ta lite övning som sagt. Men det är ett bra sätt att få klubban på ett bättre ställe. Så att lugnt och försiktigt återigen. Båda händerna när jag känner att jag har kontroll. Jag roterar ut armen uppe på toppen av svingen och slår igenom. Så ännu en gång. Vi är ute efter att när jag kommer upp på toppen av min sving, klubban roteras bakåt, armen ska roteras bakåt som du ser. Min armbåge kanske till och med kommer in lite grann. Och härifrån är det lättare att hålla mig på ett bättre spår in till bollen. Och träffa bollen bättre med mera kraft. Det är en jättebra övning för att verkligen se till att klubban kommer ner bättre till bollen med lite mer fart. Och kanske blir av med det där svingspåret som hela kan vara lite utifrån och in. Så återigen, vi svingar upp, flackar av, slår igenom. Jättebra övning, som sagt, börja med bara en hand. Svinga upp, har känslan av att kraftigt länger sig. Båda händerna samma sak. Lugnt och försiktigt går vi sen på ett par slag. Till slut kommer du kunna göra det med full fart. Och jag tror du kommer märka en väldig skillnad i hur du slår bollen helt enkelt. Tycker du om det vi gör här på mxpgolf.se, rekommenderar jag verkligen att prenumerera på vår YouTube-kanal. Du missar ingenting vi gör nu eller i framtiden. Det här är helt gratis och kommer fortsätta vara helt gratis. Vi finns också på sociala medier, Instagram, Twitter, Facebook. Gå gärna in och följ oss där. Slå in för att tack så mycket för att du tittade. Lycka till med träningen och kör hårt.